Har ni haft Sergio? Nej, jag har bara hört om honom. Du har haft Sergio? Jag har hört om honom. It's a big no-no for me. Varför? Ja, men för att jag tyckte att han var dryg. Jag tror han ville vara skojig, men jag tyckte inte det var så kul. Typ. Okej. Okay. Brukar du prata med så många tjejer på en kväll, eller? Jag är ju så snygg, så you know. Åh, herregud. Mannen, kom igen. Men du, vad heter du? Hallå? Hej, du catchade mig precis under mina armhävningar. Vad heter du? Hemligt. Ja, men... Vänta, va? Varför har jag inte skrivit upp det? Sa du vad du heter verkligen? Du har inte sagt vad du heter. Du vet, jag har fått den frågan så många gånger. Okej. Okay. Han skämtade mycket och så. Ja. Han sa inte sitt namn. Han ville inte säga det från början. Mhm. Om jag säger allting nu, då kommer inte vi ha någonting att prata om. Jag vet inte ens vad du heter. Vad heter du? Nej, men sluta! Det är att ni kommer igen lite mysterious. Du gillar motstånd ja, alltså. Ja, jag vet.